Jag söker fyrmästaren, herr Hasselbom. Var finns han? God dag. Mitt namn är Karl Berg. Jag är den nya fyrvaktaren. Så du menar att du har varit här på ön hela livet? Ja. Så du skulle stanna här om du fick. Det här var min förstföddes Elofs rum. Elofs? Så du vill stanna här? Vad som helst utom att bli tillbaka skickad. Det duger inte. Gustav, du är och förblir en idiot. Jag far. Den är min! Inga fler lögner. Låt honom inte förstöra dig. Du får inte ha min plats! Tror inte! Och du, Gunstig, ljuger. Sluta!